Jag gillar att åka buss annars, men just nu så är det fruktansvärt varmt. Alltså, det är det. Man kan inte klä sig direkt, utan det är bara illa läget. Men det är lukterna som är värst. Det är så mycket människor som åker och så blir det så varmt och så är det, luktar illa och det är äckligt. Dålig luft. Ja, det är svettigt. Svettigt. Ja, jag tycker synd om busschaufförerna som ska sitta där hela tiden. Ja, många som har åkt buss i sommar har nog märkt att det ibland är väldigt varmt. Och än jobbigare är det nog för bussförarna som kan ha arbetspass som varar i 10 timmar. Nyare bussmodeller är ju anpassade för att ha en fungerande AC. Det är väldigt mycket glas i dem, så att det är som att köra omkring ett växthus ungefär. Man har temperaturer från 35 till 40 grader ungefär i bussen och det blir ju nästan olidligt till slut att köra i den värmen. Arbetsmiljöverket får just nu 150 samtal om dagen som handlar om att det är varmt på jobbet. Någon generell gräns för hur hög temperaturen får vara innan det inte längre går att arbeta finns inte. Det är arbetsgivarens ansvar att göra en riskbedömning och den ska göras på individnivå. En effekt av hög värmebelastning är ju att koncentrationen minskar. Det går sämre koncentrationsförmåga och därmed ökar olycksfallsrisken. Man försöker ju dricka mycket vatten. Man försöker även liksom kyla ner sig på sina pauser och hälla kallt vatten över huvudet och ansiktet. Men man märker att man börjar tappa koncentration och fokus ju längre dagen går helt enkelt. På det bussgarage vi besökte har förarna genom facket krävt att åtgärder vidtas. Något som enligt arbetsgivaren ska vara på gång. Viktigast är att ta in extra tekniker just nu för att åtgärda våra AC i bussarna. Och max 2 timmars körning för våra förare under dygnets varmaste timmar.